Ja, hej, mitt namn är Hans Lundqvist och jag är pensionär, 69 år och har haft ett tryckeri i många år. Jag har jobbat som grafiker. Och när jag är yngre idag så var jag med i facket och jag jobbade som huvudskyddsombud inom industrin i Metall. Och eftersom jag gick med 24/7, det beror ju på att jag är trött på den politik som förs nu för tiden då. Att alla de svaga och sjuka får ju ta allting. Och det behövs mer demokrati. Och 24/7 är det enda partiet som är för demokrati nu för tiden. Så därför är jag med 24/7.